Ja, Många av våra underbara unga går på sommarlov den här veckan. Mm. Och Där väntar flera veckors ledighet och mycket kul saker ska göras. Men det behöver inte alltid bli så. Nej. Det kan finnas kanske orimligt höga krav på en sommar och på ett sommarlov. Det kan vara så att man är ganska ensam Det kan vara så att man har en familj som inte har råd att göra en massa roliga saker. Mm. Jenny, du har kommit hit, du är barn och ungdomspsykolog Du har kommit hit för att prata just om det här. Just det. Eh, hur ser det ut, du som har lite koll? Va, vad känner barn eh, för inför en sån här lång ledighet? Alltså, då, allra flesta tycker förstås att det är jätteskönt jätte att vara ledig liksom, många veckor. Men det finns ju också det här med att den eh, naturliga strukturen försvinner. Mm. Är det barn som har föräldrar som är lite mer sköra, som kanske inte ja, men, mår så bra av olika skäl, så blir det ju massa viktiga vuxna andra som försvinner från skolan och fritids och så där. Mm. Och sen också vännerna förstås som försvinner. Eh, man kanske känna sig ensam, kanske många vänner åker iväg eller åker bort och man lämnas liksom utan några större planer på vad man ska göra. Och föräldrarna jobbar kanske också, det är inte att man semester samtidigt och så heller. Så. Ja men exakt, det kan ju vara ganska svårt. Det är många som klagar på det här att ja, men sommarlovet är så, så många veckor, vi har bara så många veckor semester. Och alla har ju inte det här att man kan fråga en farmor eller mormor eller ha någon annan i sitt nätverk så man mm. kan liksom... Att lämna iväg barnen till. Mm. Så att, det är så olika förutsättningar. Det är väl det som blir så tydligt också att en del åker iväg på att liksom, verka besöka varje härlig nöjespark i hela världen och andra har verkligen inte råd ens att gå Nej. på Gröna Lund. Mm. Men, men kan det vara lite så att man för det, så, så tycker jag många också pratar om julen att man på för, förhand liksom målar upp det så att ah, men julen man hör Bing Crosby's julmusik och sen så gör man det mm. alltid är så underbart eller nu sommarlov ser ju så många veckor man ska göra det och det och sen så <laughs> lever du inte riktigt upp till den där bilden man har skapat sig? Nej, det blir väldigt höga förväntningar på allt man ska hinna med och hur mysigt ja. man ska ha det. Så det är ganska vanligt tycker jag att folk hör av sig till mig och säger, att de berättar om hur bråkigt det blir. Det är ganska mycket mm. syskonbråk, det kan bli bråk i relationer. Sen är man, när man är skild också kan det vara så att man har olika idéer om hur de här sommarveckorna ska delas upp. Det kan också vara svårt för en del som kanske inte har jättebra relation till sitt ex, att liksom, hur ska man förhålla sig till de här semesterplanerna? Och en del kanske inte vill fråga liksom, barnet vad de har gjort från inte liksom veta så mycket. veta Det blir också knasigt. så Det, finns, liksom, ja, det mm. finns många områden som kan vara ganska knepiga. Men Har den här hetsen blivit värre? Den här hetsen att, äh, hetsen att det ska liksom upplevas så himla mycket och att man ska göra så mycket? Jag kan inte minnas att det var så när vi växte upp. Utan då var man ledig och föräldrarna mm. jobbade. och sen fick man liksom gör det bästa av det. Mm. Det var inte så mycket mer. Nej, det var ju väldigt få, eller i alla fall betydligt färre som berättar om liksom härliga utlandssemester känns det som än vad det är nu. För det är också många barn som skriver till mig och säger, alla andra ska resa bort och resa mm. utomlands och göra det här och det här och det här. Bara jag ska inte göra det. Men med tanke på hur många det är som skriver ja. det alltså är, är det bara fem, sex stycken i en klass som till exempel ska resa utomlands så känns det som att alla ska göra det. Mm. Och de som inte ska åka någonstans kanske inte säger, nej vi ska inte åka någonstans. Nej. Utan, nej, men precis, då är man väljer man att vara tyst istället. Man ja. har ingenting spännande att berätta i alla fall. Jag läste, jag läste ja. i helgen i en artikel om resan där att resorna till Thailand har gått ner ganska mycket. Alltså vi svenskar har åkt dit och, det, och den förklarade att nu är vi lite trötta på Thailand. Mm. Nu har vi varit där och det är ändå liksom mm. andra sidan jordklotet på något sätt. Det säger en del om om hur mycket en del reser. Hur ja, mycket pengar som är i omsättning och att alla kan inte vara en del av det där. Nej, men verkligen. Och det är ju viktigt att komma ihåg: det kan ju verka som en sån här plattityd, men att liksom resa långt bort brukar ju verkligen inte vara det viktigaste. det är ju att vara tillsammans. Mm. Att hellre man har möjlighet att vara ledig i liksom fler veckor och inte åka någonstans mm. än att liksom bränna 40 000 på en vecka någonstans och sen inte kunna vara så mycket mer ledig. så mm. Alltså det är tiden som räknas. Ja. Mm. Mm. Men vad, vad, du, du har nämnt några exempel på vad både barn och vuxna hör av sig. Om, mm. eh, när de känner oro inför en längre ledighet. Mm. Till exempel att alla andra gör spännande saker, ja. men inte vi. Mm. Vad har du med för exempel på saker som man med. Ja, alltså delvis kan det ju vara att liksom barnen kan också tycka att det är jobbigt när föräldrarna bråkar mycket. Alltså för att mm. det som skiljer vardagen åt från sommaren är att liksom just strukturerna försvinner både för barnen och de vuxna. Om man ses plötsligt mycket, mycket mer. Mm. Så vissa saker som man kanske inte har hunnit så att säga bråka eller diskutera klart under terminerna kommer plötsligt upp och blir väldigt aktuella när man mm. ses så himla mycket. Och du, ibland tänker jag att det kanske är nödvändigt att bråka då. då. Man mm. behöver kanske prata klart om de här sakerna och och syskonbråk också det är inte så himla farligt det är klart att syskon bråkar skillnaden är om det blir liksom konstant bråk hela tiden Men då får man hitta sätt också att aktivera och hitta strukturer liksom. mm. alltså det är ju härligt att det är allt det här fria men man kanske också det kanske inte funkar för alla barn att ha liksom frilek tänk, dygnet för, runt. Nej men precis ja. har, man väl, har man ju yngre barn man har desto mer struktur och rutiner man ja. ha i alla fall. Ja, tänker jag, fast inte skolan är där. Nej, men verkligen, och kanske ha någon grej. Idag ska vi göra det här. Idag ska vi åka bad. Idag ska vi till biblioteket. Idag ska vi åka cykla till skogen. Idag mm. ska vi baka. Idag ska vi pyssla. Alltså, mm. man får kanske styra upp det lite mer. Mm. Um, mm. Men hur pratar man med sitt barn om det nu är så att man inte har råd eller att man inte kan göra det som man upplevt att så många andra kan? Och så vidare, det vill säga åka utomlands eller mm. göra lite större grejerna. Hur, hur tycker du man ska prata med sitt barn då? Alltså, man måste ju på något sätt berätta att det är så det ligger till också. När barnet säger jag vill göra det här och det här och det här, då får man ju berätta att vet du, att så, här, så som det ser ut, vi har faktiskt inte råd med det. det, det är ju enda, man måste ju säga mm. det: ärlighet U Ja, ärlighet. utan att liksom lägga någon stress på barnet. För en del barn kan också bli väldigt stressade över föräldrarnas ekonomi. Man kan hålla det borta från dem att säga. Det här kommer vi förstås att, att fixa. Vi ska ha en jättemysig sommar och vi ska göra det och det här och det här och det här, och det här som inte behöver kosta sig mycket pengar. Mm. Men att vi har inte råd att åka dit och dit och dit. Mm. Då måste vi liksom, en del har ju inte möjlighet att göra det överhuvudtaget och en del kanske då måste prioritera helt annorlunda mm. ja, vi kan åka utomlands men då kan vi bara vara lediga en vecka mm. eller så mm. så att jag tycker att man kan säga till barnen som det är och sen vet man ju att, liksom att bygga upp en sån här stor ekonomi så man kan resa till tio olika ställen det tar ju ofta tid från barnen liksom det övriga året mm. så att, där de faktiskt också förlorar tid med sina föräldrar som, mm. Vad ska man göra? Jag tänker så här: om man som familj, som föräldrar märker att det blir så chaffsigt och bråkigt och att barnen bråkar med varandra och att det blir så irriterat. Mm. Har du någon rekommendation vad man kan tänka eller göra då? Alltså det är delvis det här med struktur. Det kan ju låta tråkigt, men som du sa också, att när man har mindre barn då gör man ju då av sig själv ändå, men man har liksom särskilda mattider. Men att man mm. kanske bestämmer sig, ja men imorgon den här tiden så kommer vi göra det här och det här. Mm. Förutsägbarhet är också ganska bra. Mm. För många barn med sina neuropsykiatriska funktionshinder så blir det ännu värre med all den här liksom fria tiden. Och då är det viktigt att komma ihåg att så här fysisk aktivitet också är ganska viktigt. Så att man inte liksom, för annars kan till exempel ADHD-besvär blir värre eller större. Så att man, liksom, man bokar in att Men vi ska cykla ner dit eller vi ska springa det dit eller åka och bada. Så att det inte blir allt för mycket liksom skärmtid som snarare kan göra att vissa symptom ökar och det blir jobbigare att tillsammans. Så kan det också bli ja, klart om, om barnen är själva mycket och Nej. föräldrarna kan inte hemma att det blir mycket ja, Det kan ju svämma ja. över verkligen ja. med skärmtiden. Liksom. Om ni e maila in frågor till Jenny här e så kommer Jenny tillbaka om lite stund. Ni har ju adressen här: nyhetsmorgon 4se Ställ vilka frågor ni vill om detta ämne så lovar Jenny svara efter bästa förmåga. och brukar det gå hur bra som helst. Vi ses om en stund, Jenny.